uppe i 14 bestäms summan av logaritmen 8 med basen 4, log av 8 med basen 8 och log av 14 med basen 8. Kom ihåg att när vi har basen 10 upphöjt till x är lika med y om och endast om x är lika med log av y med basen 10 ser vi. Så, det motsvarar vilken bas som helst, så skriver jag då b, basen, upphöjt till x är lika med y. Om och endast om, var x är lika med log av y med basen b. Så om jag skriver här nu då, som jag skriver här nu, så har jag basen är 4. Där. Upphöjt till x är lika med 8. Och så den här. Så 8. Där. 8. Det är om och endast om x är lika med log av 4. Är log av 8 med basen 4. Här, den här, som jag pekar nu, kan ni läsa den. Ni kan läsa den. Okej? Så har vi 4 upphöjt till x är lika med 4 gånger 2. Och 2, 4 upphöjt till 1. Den 2 kan vi skriva så här. 4 upphöjt till en halv. Och så roten ur 4 är 2. 4 upphöjt till x. Nu har vi samma bas. Så kan vi säga x är lika med 1 plus en halv. Eller 3 halv. Så den här första är 3 halv. Ska vi ta nästa, så har vi igen 8 upphöjt till x, alltså basen här, upphöjt till x är lika med 8. Då har vi 8 har upphöjt 1, när man skriver inte. Så har vi x är lika med 1, alltså bordar är 1. Så där är jag här. Den här motsvarar 1. Förstår ni inte den så skriver jag en gång till. Så har vi om och endast om x är log av basen, log av 8 med basen 8. Då har vi x är 1. Vi gör den tredje så har vi basen är 16 upphöjt till x är lika med. Åtta. Så har vi. X log av 8 med basen 16. Då har vi 16 upphöjt till x. Vi måste ha samma bas. 8 är samma som 4 gånger 2. Men 4 är samma sak som 16 halv, alltså roten ur av 16. Och 2 är fjärde roten ur av 16. Prova det. Så har vi 16. Roten ur är det samma sak som 4 upphöjt till 2. Så roten ur 16 är 4. 2 fjärde roten ur av 16. Det vill säga vi har 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 2. Alltså 2 upphöjt till 4. Så fjärde roten ur fortfarande, förlåt.
Så har vi 2. Så fjerde ruten ur av 2 er av 16, plus av 16 her, er 2. Nå har vi der nu, så har vi x är lika med, det här fortfarande är 16 upphöjt till x. Nu x är lika med en halv plus en fjärdedel. Och ni vet att om ni förlänger den, det blir 3 fjärdedelar. Det här är 3 fjärdedelar. Förlänger det vid med 2, med 2, den här med 4 och 4. Så har vi, alla har 4 nu, så har vi 6 plus 4 plus 3. Så har vi 13 fjärdedelar. Det är inte lätt kanske att följa med, men börja gärna att förstå den här grundläggande och den här grundläggande också. De två. Börja att förstå dem först innan ni kan hänga med lösningen då.